Klart. Ett. Två. Kör. Då går iväg då i kvällens nionde och sista lopp. Nummer två, Betfor Success. Startar snabbt till ledningen. Följt av ett Just Face. Snabbast som tillägg är nummer sju. Knavborgs Emil som finns först i andra spår. Startgalopp hade vi för Leo Palema Östervagn. Tredje invändigt nummer 6, Millstone, på väg framåt i tredje spår. Favoriten 8, Crew Launcher. Nummer 7, Knavborgs Emil, är på väg att ta över när vi har dem upp till 500 meters passeringen. Halvvarvet gick på 16,6 med nummer 7, Knavborgs Emil, i ledningen. Först i andra spår har vi då nummer 5, Easy Line. I rygg på ledaren 2, Betfor Success. Där bakom nummer 1, Just Face. Sedan följer i andra spår nummer 4, Basakri, har bakom sig nummer 10, Deal or No Deal. 8, Crew Launcher, har backats djupt ner i kön. Galoppkön har vi för 13, Masada. Nummer 7, Knabor Semi, leder 1200 meter kvar när vi har dem till 1000 meters passeringen, som passeras där på kilometertiden 16,9. Först i andra spår, nummer 5, Easy Lime, inryck på ledaren på Betfor Success. Andra utvändigt 4, Basakri, tredje inför 1, Just Face. Tredje utvändigt nummer 10, Deal or No Deal. Där bakom i fjärde utvändigt 14, Vic Starlink. Följde sin rygg i femte utvändigt utav 8, Crude Launcher. Invändigt finns som fjärde häst 6, Millstone, sist på innerspår 3, Atlantic Ladej. De är ute på den sista bortre, mindre än 700 meter kvar. Nummer 7, Knavborgs Emil, passerar 1500 meter på 16,4. Pressad av nummer 5, Easy Lime, i andra spår. Grepp för nummer 5, Easy Lime. I tredje spår försöker 10, Deal or No Deal. Nummer 5, Easy Lime, har tagit över med drygt 400 meter kvar. Leder före 7, Knavborgs Emil, 10, Deal or No Deal. Inga direkta attacker bakifrån. Ett par längders ledning nu med 300 meter kvar. För nummer 5, Easy Line, som är inne för upplopp. Har ett klart grepp om det sista loppet. Vida spår provar 8, Crude Launcher. Det är långt, långt fram till en bortflyende nummer 5, Easy Line, som har 100 meter till linjen. Och Stefan Söderqvist, han kan sitta lugn den sista biten. Han kommer att avsluta den här tävlingskvällen med nummer 5, Easy Line. Med Peter Ingves, ordningsföljd 5, 10, 7. Segrande Easy Lime är uppfödd utav Holger Gustafsson i Hakenäset, ägd av Linda L. Engström Lycke, som också tränar hästen i sulken Satt, Stefan Söderqvist, som är på väg tillsammans med Linda fram till vinnarcirkeln för att ta emot hederspriser. Varsågoda. Stefan Söderqvist avslutar kvällen med Easy Lime. Gratulerar. Tack så mycket. Hur nära var det galopp i första sväng? Det var galopp. Det var galopp till och med? Ja, det var det. Hur fort känner man på sig att den här kan nog ställa rätt fort? Eller är det mest tur och träff? Nej, men det kändes att han var på väg nästan i nästa steg och försöka ställa sig i varje fall. Och det gjorde han, så att, det var tur. Vad berodde galoppen på? Ja, han var lite grann ivrig. Jag hade häst utvändigt om mig, så att han låg på lite grann och krängde ner lite grann samtidigt. Så därav kom galoppen. Sen var du inte speciellt nöjd med dödens heller? Nej, det var jag inte. Jag provade en bit mot Ingves där, men han markerade direkt att han ville köra ledningen. Så att, det blev döden. Så, ja, det är ju inte roligt som sagt, men han var bra. Han kämpade på riktigt bra. Härligt! Absolut. Hur många gånger kommer du hit på lördag? Jag kör inte så många lopp, men jag kan hoppas att jag får komma någon gång. Noras Bin. Skulle du sträcka till honom nu på V75? Ja, det skulle jag göra. Absolut. Han går alltid bra och han visar riktigt bra form det allra sista nu. Så att,
Sen måste det naturligtvis från ett sånt här läge köras lite grann i halsen på de som står där bak, men lite flyt med loppet så. Lycka till där och grattis! Tack så mycket! Grattis Linda! Tack så jättemycket! Hur kul är det här på en skala 1-10? Jag skakar lite benen fortfarande faktiskt. Det var länge sedan han vann. Ja, det var jättelänge sedan. Han har varit skadad och jag trodde inte ens han skulle kunna bli ridhäst igen. Och så kommer tillbaka och vinner. Det är som katterna, de har 9 liv. Ja, fantastiskt. Grattis. Tack så jättemycket. Isalime vann det avslutande loppet. Hästens tränare heter Linda Elängström. Stefan Söderqvist körde till seger. Tack för visat intresse under kvällen. Varmt välkomna åter nu på lördag. Första start 12.45. Det är V75 och V75-mästaren. Varmt välkomna! Här kommer kvällens sista segerflering i lopp 9. Easy Lime, tränad av Linda L. Engström och körd av Stefan Söderqvist.